up guys? Nej, jag vet, jag har inte smink på mig igår. Va? Jag har inte smink på mig igår. Really, Bente? Jag har inte smink på mig idag, cause you know what? Fuck you, that's why. Nej men alltså, jag orkar inte. Jag förstår inte varför de handdukarna hänger i mitt face nu. Men jag ska helt ärlig, jag orkar inte. Det är så jävla tråkigt att sminka sig. Det här är en av anledningarna till varför jag ibland kände att det skulle vara så skönt att vara kille, för man har inte kravet på sig att behöva vara helt slät om huden. And look like fucking perfection! Jag har ingen jävla lust att se ut som fucking perfection. Alltså, våga vara ful. Våga vara ful, säger jag. Fy fan. Så känner jag. Jag orkar inte. Jag har ingen jävla lust att vara snygg jämt. Jag stod verkligen så här igår, bara... Why the fuck am I doing this? Finns inte så någon jävla anledning. I don't care what they're going to say. Jag har förr i tiden sminkat mig när jag ska göra videos, men idag känner jag bara såhär, nej, fuck it. Det är skit samma liksom, skit jävla samma. Om ni där ute är vettiga människor så hoppas jag att ni tittar på den här videon ändå, även om inte jag ser fördelat ut. Men å andra sidan så dömer jag inte folk som har smink. Ni är fine, ni får sminka er precis hur mycket ni vill. Det finns smink av anledning. Men jag kan säga på en gång att jag orkar inte ställa mig varje dag. Och jag orkar inte varje gång jag ska filma stå och bara pretty hurt. Hur som helst, det är dags för kamratposten. Och det är väldigt varmt, det får jag faktiskt ta med den här. Striptease! I know you want it. Så ska jag ta på mig deodorant för jag luktar som en död pensionär. Och nu är det så här, min pappa och min bror var här i helgen, min bror Kalle. Han hade typ en sån här bunt med KB-tidningar med sig, inte en sån, men ganska hög. Så jag ska faktiskt idag läsa ur, direkt ur tidningarna, jag har bockat av lite så här som jag har hittat. Okej, vänta, va? Vem är du i pulkabacka? Fan är det här? Det första jag kontrollerar när jag kommer till en ny pulkabacka är ett. Var man kan vila sig utan att bli blöt. Var man kan vila sig utan att bli blöt. I snön. Good luck, have fun with that. Good luck. Nu skulle vi inte läsa vad man gör när man kommer till pulkabacken. För att det är liksom ett tag till dess. Vi ska helt enkelt gå in här och öppna alldeles tidning. Bara. Och så här är Danny Salseo. De är under 12-åringar och bara. I'm so happy and so glad that I've got you. I would like to thank you. And thank you means. Nu är det, många av er som liksom brukar skicka inlägg från just bara kropp och kropp. Men vet ni, det finns väldigt intressanta och roliga grejer som finns även på prat här. Det här är alltså från KP nummer 3 år 2012. Ja, yeah, you know it. Den ser ut så här om ni har den hemma. Ska ju ni vara glada över att ni gör exakt likadant som jag. Jag har likadant som Bente. Ja, vi börjar. Mitt hemland är fattigt. Jag är så arg just nu. Alla pratar om alla fattiga i alla pratar om alla fattiga i Afrika. Men hallå, varför säger man Afrika hela tiden? Bangladesh, där jag kommer ifrån, är ett av världens fattigaste länder. Det ligger i Asien bredvid Indien. Jag vet att Afrika är också fattigt, men tänk på saken. Alltså gud, det är så himla synd om alla barn i Afrika. Men hallå, har du tänkt på mitt land då? Mitt land är faktiskt i Bangladesh. Och det är så fattigt. Ja, men du vet ju inte hur fattigt det är i Afrika. Du har ingen aning, för du har inte varit där. Ja, men du har ju inte varit i Bangladesh heller. Så mitt land är fattigare än det du försöker påstå. Alltså, vi har fattigast land. Punkt. Slut. Orkar typ argumentera och så bara, jag har faktiskt fattigast land. Jag har fattigast land. Hallå, mitt land är fattigare än ditt. Vad fan? Det är ingenting att vara speciellt stolt över, kan jag säga på en gång. Alltså, mitt land är det fattigaste landet i världen. Alltså, oh my god, det är så himla coolt. Lägg av. Nu kanske i och för sig inte var det den här personen menade. Men det spelar ingen roll. Det är liksom så här, det är ingenting man behöver gå runt och vara sur över bara. Alltså, de säger inte att mitt hemland är fattigast. Jag blir så jävla förbannad. Ärligt talat, vad fan? Dårar på avslutningen. Jag är en kille på 12 år som alltid gråter på skolavslutningen. Och sen är det en bild här. Och så står det två stycken och sjunger den blomstertid nu kommen med lust och fägring stor. Jag hade fan nog också gråtit på en skolavslutning om man skulle sjunga den där låten för 711 gången. Fy fan. Please stop saying this song. I'm so fucking sick of it. Snällast i klassen. Jag älskar min klass. Jag kan ligga i evigheter och titta på klassfotot. Vanligtvis kan man ju ligga och runka till porrtidningar, men klassfotot funkar väl också, antar jag. Yeah. Oh, jag kommer ihåg när vi var på den där utflykten. Och när vi målade av blommorna och små bina som var på den där ängen. Och när vi skulle klistra in löv
i våran samlingsbok. I'm gonna come! Hej kåprare! Hur kan jag och många andra som kommer från Finland vara med i till exempel KP Fixar eller Tidningsskolan? För jag tror inte att ni reser till Finland för att ha en tidningsskola. För jag tror inte att ni reser till Finland direkt. Alltså, jag menar, det är ju så himla långt bort. Att ni ens skulle få för er att resa till Finland, alltså, det är ju cray cray. Jo, för det är ju nog en omöjlighet för folk att förflytta sig mellan Sverige och Finland. Bara, det här var en sak när det var i typ så här Uruguay eller någonting. Men nu är det i Finland. Inte för att de vet varför man frivilligt skulle vilja åka dit, men sådär som Moomin. Rasism kränker. Rasism är kränkande och dåligt. Det kan innebära många saker. En är att vilja få ut invandrare från landet. Jag tycker att alla som vill ska få bo i Sverige. Det kanske är krig i deras länder. Ingen kan hindra någon från att vara rasist. Men jag tycker det är bra att man inte får uttrycka det åsikter högt. Det kan få många människor att känna sig kränkta. Nej, men säger du det? Jag som tycker rasist är så himla trevligt. Jag brukar dra lite rasist runt ibland sådär. Alla mår ju så bra av att bli kränkta för deras ursprung. Jag menar, herregud. Jag mår så himla bra av det. Det är som sol, vind och vatten. Höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar vävda av. Och rasism. Fucking really? Bara rasism är kränkande bara. You don't fucking say. Vilken årstid är bäst? Tänk på en kall snöstorm mitt i vintern. Allt är mörkt och man är klädd så att man känner sig som en mumie. Alltså, jag vet inte, I don't know about you, men jag brukar inte gå runt klädd i typ bandage enbart på vintern. lite kallt. Och tänk på sommaren när man flyter i vattnet och det känns som man svävar. Man ligger och solar i bikini och behöver inte ens ha jacka på sig en regnig dag. Men det spelar, alltså det är så här, om man frågar folk vilken årstid är bäst, det spelar ingen jävla roll. Folk klagar ändå. Men fan, det är vinter så jävla kallt, alltså kan det inte bara bli sommar nu, eller åtminstone vår. Alltså fan, det är fortfarande så askallt, man kan inte vintern bara gå över någon gång så kan vi komma till sommaren. Herregud, det är typ innan sommaren så blir det irriterande för det är typ sommar men det är inte sommar. Så blir det så jävla arg. Alltså fy fan vad varmt det är, fan det är värmeslagen, den här jävla värmen. Ska det vara så jävla svårt att få lite kyla i sitt hus? Inte ens vattnet är kallt, what should I do? Jag kan då det så det var. Alltså fy fan, man blir så jävla deprimerad hela tiden, alltså gud. Nu försvinner sommaren. Så kommer hösten och så blir gula lövar. Och så blir det regnigt och förjävligt och kallt. Och blött och äckligt överallt. Spelar ingen jävla roll vilken årstid det är. Så har folk alltid någonting att klaga på. Seriöst. Folk längtar till sommaren på vintern. Men på sommaren så klagar man ändå på att det är för varmt. Shut your butthole in the face. Because the only thing that's coming out is shit right now. Den som klagar på sommaren nästa gång slår jag hårt i ansiktet med en majskolv eller någonting. Blir arg för ingen gin. Är det jag som har skrivit det inlägget? Jag är en tjej som har ett stort problem. Jag blir arg på ingenting och jag menar verkligen ingenting. Som idag. Mamma stod och lagade mat i köket och frågade typ, hur mår du? Jag blev skitarg och förbannad. Jag bara kände hur ilskan växte inom mig. Jag sa bara bra, kort och argt och kollade bort. Sedan sprang jag upp på mitt rum för att berätta detta för KP. Jag vet att man kan få humörsvängningar. Men vi är för ingenting. Om man innerst inne egentligen är ganska arg eller sur för någonting och så frågar någon hur mår du? Det är typ den värsta frågan man kan få när man är ganska obviously skitförbannad bara. Men i alla fall, den andra personen måste ju bli så fruktansvärt chockad liksom. Mamma står och lagar mat och gör frukost så kommer man inte här. God morgon gumman. Hur mår du? Va? Va fan sa du till mig? Vågar du fråga mig hur jag mår? Alltså har du ingen vett i hjärnan? Har du ingen moral någonstans? Hela jävla kroppjäveln är på lite sex på kvällarna. Du går på mig för det! Du behöver inte ta dina jävla problem över på mig jämt och ständigt. Alltså fuck you! Fuck you and the way you were born, you motherfucking bitch ass, motherfucking shit, bajs, banan, hej då! Sorry, my battery died and I have to bury it. Min fröken är dum. Jag vill bara berätta hur arg jag blir på min lärare. När vi skulle åka på utflykt med klassen sa hon att du Leo kan väl ta med fotboll så att du kan spela med dina vänner. Och du Anna kan ta med ett hoppbrett så ni tjejer kan hoppa lite. Hon säger att tjejer ska ha rosa och rida. If you know what I mean. Och att killar ska ha blått och spela fotboll. If you know what I mean.
Alltså hörru, jag tror det är dags för dig att ställa dig i position. Ta på dig en tuff hoodie, kavla upp dem, ta in positionen, ställ dig bredbent, ta sats med armarna och sen ber du din lärare att fuck off! I do what the fuck I want, bitch! You know what I'm gonna do? I'm gonna wear blue today. What you gonna do about that? Tjejer ska ha rosa och killar ska ha blått. Oh fucking really? Goddammit, varför var jag tvungen att bära den här på mig idag för? Okej, mina kära vänner, det var KP tidningsedition helt enkelt. Edition, eller vad? Jag har ju även KP-inlägg som ni har skickat till mig massor kvar i telefonen, men jag tar dem nästa gång. Yes, I will survive. Så mina kära vänner, hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att du är awesome sås. Glöm inte att följa mig på Instagram. Glöm inte att följa mig på Instagram. Och glöm inte att läsa min blogg. Och så vidare. Så hörs vi snart igen. Ja, men gud så trevligt. Hej då, vi ses här. Jag följer mig och nälla dig, baby.